Så, lektionen ska handla om vardagliga uttryck. Viktiga vardagliga uttryck som många svenskar använder i vardagen. Exempel, vara ute på hal is, sätta ner foten och ha koll på läget. Kan ni gissa vad de här uttrycken betyder? Om ni tycker om mina filmer, tryck på gilla och skriv en snäll kommentar. Det hjälper mig jättemycket och min kanal så att jag kan göra fler filmer till alla er. Men nu ska vi titta på de här uttrycken. Vi börjar med ha koll på läget. Har du koll på läget? Vad betyder det uttrycket? A. Det betyder att ha god syn och vara medveten om omgivningen, vad som händer runt omkring. Eller att ha kontroll på allt i en speciell situation. Eller C. Att man är expert på fiske och att man kan köra en båt på vintern. Eller D. Att bestämma vem som ska få jobb på ett företag. Vad tror ni ha koll på läget betyder? Jo, rätt svar är B. Att ha koll på läget betyder att ha kontroll på allt i en speciell situation. Och här kommer en exempelmening och en förklaring på det här uttrycket. Annas pappa är duktig på att byta blöja, montera ner och upp barnvagnen och hålla Anna på ett säkert sätt. Vi tänker att Anna är en bebis och Annas pappa är bra på de här sakerna. Han vet hur man ska göra. Han har verkligen koll på läget. Alltså, Annas pappa är duktig på olika vardagliga situationer med sin bebis. Som att byta blöja, fälla ihop barnvagnen så att den får plats i bilen. Han är också duktig på att hålla Anna i sin famn så att hon ligger bekvämt och att det inte är farligt. Så det betyder att man förstår, man har kontroll på situationen, man är duktig på den, på allt man gör i den situationen. Har du koll på läget när det gäller svenska och svensk grammatik? Det hoppas jag nu. Nästa exempel, nästa uttryck, att vara ute på hal is. Ja! Vad betyder det? Betyder det att vara ute och åka skridskor på en isig yta? Skridskor, du vet när man spelar ishockey, då åker man på skridskor. Betyder det att man är bra på något som ingen annan är bra på? Och att man kan göra saker utan att titta? Man kan göra det utan att titta. Eller C, att man är i en osäker situation där det är lätt att få problem eller svårigheter. Eller betyder det D, att man firar en högtid tillsammans med familjen men utan att äta mat och utan att lyssna på musik. Man är bara tillsammans tyst
med familjen och firar. Vad betyder att vara ute på hal is? Rätt svar är... C. Att vara ute på hal is betyder... Och betyder två gånger. Betyder att man är i en osäker situation där det är lätt att få problem eller att det är svårt med någonting. Och exempel, förra exemplet, Annas pappa är duktig, han har gjort det många gånger, men om det är första gången han ska byta blöja, han ska montera ner barnvagnen, ja, då är han ute på hal is. Här är en annan exempelmening. Hassan var ute på hal is när han skulle baka sina första kakor. Vad betyder denna meningen då? Jo, här har Hassan ingen erfarenhet av bakning. Han har bara läst receptet och det finns en risk, en stor risk för att Hassan får problem med kakorna. De kanske blir brända eller de smakar konstigt. Eftersom han inte har erfarenhet, han är inte duktig på detta. Det är första gången, då är man ute på hal is. Sista uttrycket, att sätta ner foten. Att sätta ner foten, vad betyder det? Betyder det att man bestämt uttrycker sin åsikt eller att man sätter en gräns? Betyder det att man placerar fötterna på marken som i att stå stilla eller slappna av med fötterna på marken? Och slappna av. Eller betyder det att en person har problem med att hålla balansen och att man ofta trillar, snubblar, faller och slår sig? Eller betyder det att man ger någon en fotmassage för att lindra trötthet eller smärta? Alltså smärta när det gör ont i fötterna, att ge fotmassage. Rätt svar är A. Att man bestämt, mycket säkert, mycket bestämt uttrycker sina åsikter eller att man sätter en gräns. Stopp, stopp, stopp. Nu räcker det här. Okej? Vi tittar på exempelmening med att sätta ner foten. Sara satte ner foten när hon hörde att familjen skulle åka till Danmark för fjärde sommaren i rad. Hon sa, nej, det vill jag inte. Jag vill faktiskt resa till Spanien. Så hon protesterade, hon satte en gräns. Sara är barn i familjen och hon säger stopp. Nej, jag vill inte åka till Danmark igen. Hon tycker det är tråkigt för familjen har varit där de tre senaste somrarna. Och nu vill hon faktiskt hellre åka till Spanien. Så hon sätter ner foten och säger nej, jag vill faktiskt inte åka till Danmark fjärde sommaren i rad, utan jag vill hellre åka till Spanien. Har ni några exempel där man sätter ner foten? Chefen säger du ska arbeta övertid varje dag. Du kanske säger okej, okej, okej. Men till sist, nej. Nu får det vara nog. Nu är det stopp. Jag kan inte arbeta övertid hela tiden. Ett annat exempel. Hoppas ni lärde er något nytt.
Försök använd de här tre vardera uttrycken i er svenska. Tack för mig. Vi ses. Ciao.